Nu tänker jag presentera en ny sak som heter PK-formeln som ni kommer ha väldigt mycket nytta av framöver i många olika sammanhang. Det kommer att bli lite, ja, ni har svårt att förstå förmodligen vad det är för någonting, men häng med bara. Ni kommer att lära den här utan till, utan tvekan. Vi återgår till de här tre typerna av andra grads ekvationer. Vi hade den första. Där man flyttade över, tog roten ur, när vi hade en x2-term, en siffra. Sen har jag också gått igenom när vi har en x2-term och en x-term och den lösningsmetod som kallas för faktorisering. Och nu kommer vi fram till den sista där vi har både en x2-term, en x-term och en siffra. Och då ska vi använda någonting som heter PK-formeln. Så vi ska göra några exempel här på hur det kan se ut. Vi har x upphöjt till 2 minus 4x minus 5 är lika med 0. Nu har vi alltså en x2-term, en x-term och en siffra. Och de grejer vi ska kolla närmare på nu, det är de här. Det är de två som är centrala. Siffran framför x och den ensamma siffran. För att vi ska få lösa PQ-formeln nu, så ett krav i det här är att det ska vara lika med 0. Och det är det ju nu. Så nu kör jag igenom PQ-formeln och säger vad man ska tänka på. Så när vi har det på den här uppställningen, då skriver vi x är lika med. Sen tar man siffran framför x2. Man byter tecken på den. Så det där blir plus 2. Det behöver ni inte skriva ut. Nu gör jag det bara för att markera. Plus 4. Siffran framför x. Vi delar den med 2. Man delar den alltid med 2. Oavsett vad det står för siffror här. Sen skriver vi ett plus och ett minus och roten ur. Vi skriver samma sak som var här. Som sagt, plusset behöver man inte skriva ut, men jag gör det i alla fall. Och så sen ska man ta det upphöjt till 2. Fortfarande håller vi bara på med den siffran. Hela alltihop det här. Sen ska vi ta den där siffran. Byta tecken på den också. Så. Sen ska vi fortsätta lösa det här. Förenkla så mycket det går. 4 delat till 2, det är 2. Plus minus. 4 delat till 2 var 2. Upphöjt till 2. Oj. Plus 5. Fortsätter förenkla. 2 plus minus. Roten ur 2 upphöjt till 2 är 4. Plus 5. 2 plus minus. Fortsätter bara förenkla. Och där har vi 9, så där är roten nu 9. Vi fortsätter här uppe nu. X lika med 2 plus minus roten nu 9. Ja, det betyder att vi har 2 plus minus roten nu 9. Får ni ta på räknar om ni vill, men jag tror ni fixar det i huvudet också. Därför att det är 3, för att 3 gånger 3 är 9. Nu när vi har en siffra, plus, minus och sån siffra, då kan vi inte förenkla längre. Utan nu kommer vi fram till att, okej, andra grads ska jag ha 2 lösningar. Eller ofta i alla fall. Och vad gäller då? Ja, då väljer vi en gång minus och en gång plus. Så 2 minus 3 är minus 1. 2 plus 3 är 5. Och här spelar det ingen roll vilken ordning man gör det. Om man tar minus först eller plus först. Det spelar ingen roll. Så det spelar ingen roll vilket av svaren som är x1 och x2. Så det var PQ-formeln. Den finns ju även på formelbladet. Och jag tror att den ser ut så här då. På ett ungefär i alla fall. Nej, jag ska skriva den på ett annat ställe förresten. Ta inte den där. Då står det så där och så sen visar de hur lösningen ser ut. Ja, jag drar ner så länge. Att lösningen ser ut x är lika med minus p delat till 2. Det vill säga man byter tecken på siffran framför x. Plus minus roten ur. Sen vet jag inte om det står det där minuset. Eller. Men samma sak. Upphöjt till 2. Och så minus q. Ungefär så där står det på
formelblad. Men vi fortsätter. För här måste vi traggla in. Det ska läras utan till. Och det kommer ni att göra också. Det är jag helt övertygad om. Hur var det vi gjorde? X är lika med. Det är de här två grejerna vi ska kolla på. Den och den. Vi byter tecken. Vi delar med 2. På den siffran framför x. Plus minus. Roten ur. Samma sak igen. Fast upphöjt till 2. Och så byter vi tecken på den. Förenkla. Minus 6 delat till 2 är minus 3. Plus minus. Där hade vi minus 3. Upphöjt till 2. Minus 8. Och nu tar jag alla stegna väldigt grundligt. Så småningom när ni kan det så kan ni hoppa lite snabbare. Minus 3. Plus minus. Roten ur. Och minus 3 upphöjt till 2. Det är alltså 9. Och den här siffran blir alltid ett positivt tal. Därför att oavsett om det är ett positivt eller negativt tal upphöjt till 2 så blir det alltid positivt. Fortsätter uppe. X lika med minus 3. Plus minus. Roten ur. Och 9 minus 8 är 1. Minus 3. Plus minus. Och roten ur 1 är 1. Så x är lika med minus 3 plus minus 1. Vi väljer minus 3 minus 4. Nej, minus 3 minus 1 är minus 4. Minus 3 plus 1 är minus 2. Och så har vi fått de två svaren. Jag kanske ska visa svaren också. Så. Jag börjar krångla till också lite grann direkt. Så här hade vi att det fanns tre typer. Det är den här typen vi håller på med när det finns en x2-term, en x-term och en siffra. Ibland kan de se ut så här. X upphöjt till 2, ja den är med. X-term, den är med. Men siffran står på den sidan. Och då är det som jag sa förut att det måste vara lika med 0 för att vi ska kunna använda pk-formeln. Ja, men då fixar vi väl det. Vi vill inte ha den där, utan vi tar plus 8. Vi tar plus 8. Hur ser det ut här då? Jo, vi har x upphöjt till 2. Plus 6x. De där två försvinner ju. Så då har vi plus 8 är lika med. Och här har vi ingenting kvar, så det är 0. Ja, men nu ser det väl ut som det ska, va? Det ser till och med ut precis som den här. Så då löser vi på precis samma sätt. X är lika med. Byt tecken. Dela med 2. Plus minus. Roten ur. Samma sak igen. Men upphöjt till 2. Och minus 8. Och så jobbar vi på. Och så kommer vi fram till att svaren var minus 4 och minus 2. Det tänker jag inte göra igen. Och sen krånglar vi till det lite ytterligare. Det kan ju faktiskt vara en siffra framför här också. Det får inte heller vara. Det måste vara lika med 0. Det får inte vara en siffra där. Och hur löser vi det? Jo, är det en siffra framför x2, då ser vi till att det inte är det genom att dela. Därför att om jag har 2 där, jag delar med 2, ja, då tar de ju ut varandra. Vi förkortar ju bort dem och så blir det bara x2. Men då måste jag ju dela med 2 överallt. Och egentligen även där. Fast där kommer inte hända någonting. Så hur ser det här ut nu? Jo, x upphöjt till 2 blir det där. Det där blir 6x. Plus 16 delat till 2 är 8. Och 0 delat till 2 är 0. Nu har vi som vi vill ha det. Lika med 0 och ingen siffra. Och så är det precis samma sak igen. Vi löser det. X är lika med minus 6 delat till 2. Och så vidare. Och så kommer vi fram till samma svar. X1 är lika med, x2 är lika med, minus 4 och minus 2. Och så en sista grej. Nu
Nu är det ett minus framför x2. Och det får inte heller vara. Så om vi ska skriva upp tre olika regler. Det måste vara lika med noll. Väldigt förkortade regler. Ingen siffra. Framför x2-termen. Och den sista. Inget minus. Framför x2-termen heller. Så det är de tre regler vi måste tänka på när vi ska lösa. Men hur gör vi det här då? Ja, om vi har minus x2. Då tänker vi att om vi tar plus x2. Vad händer då? Ja, då måste vi ta plus x2 där. Ja, perfekt. Då har vi ju x2. Ingen siffra framför och inget minus framför. Fast på den där sidan. Men det gör ju ingenting. Bara det att då måste ju alla andra komma dit också. Därför att alla måste ju vara på samma sida. Ja, då gör vi plus x. Plus 6x. Plus 8. Plus 8. Därför att då försvinner de här. Och så blir det 0 här. Så i det här fallet blir 0 är lika med. Och vad står på den här sidan? X2 plus 6x plus 8. Och då ser det ut precis som det har gjort de senaste gångerna. Det vill säga vi har fått det där. Så då skulle vi lösa det som vanligt. Då kommer vi fram till att x1 är lika med minus 4. X2 är lika med minus 2. Så nu har vi, jag skulle säga att det är en ganska grundlig genomgång av PQ-formen. Och den är superviktig. Så även om det skrynklar till sig i skallen och ni fattar ingenting vad som händer så. Ni kommer att lära er, jag är helt övertygad.